Men viktigast i en kvalserie så är det väl att leva i nuet, ta varje match som den kommer och på något sätt vara i den här bubblan som bildas under 3 veckor. Det blir mycket skriverier hit och dit och beroende på matcherna, hur de går. Men någonstans så gäller det att behålla fokuset på nästa match hela tiden och inte sväva iväg åt något håll. Det tror jag är den viktigaste nyckeln.